Amerikanska OS-höjdhopparen Jamie Neto är delvis förlamad. Detta efter att ha landat på huvudet under ett träningspass i lördags. Nu vädjar Lolo Jones och Stefan Holm till allmänheten om att samla in pengar till hans rehabilitering. Stefan Holm, som tävlat mycket mot just Jamie Neto säger till Sportexpressen att det som har hänt är fruktansvärt tragiskt och att man slås av hur fort en sån här grej kan hända.